Blåbärspaj, det brukar väl aldrig sitta fel. Så nu kommer jag med ett riktigt bra recept på smulpaj blåbär. Innan man börjar med det här, då börjar man sätta igång ugnen på 225 grader. För själva smuldegen, det går jättefort att göra och blåbärna, de är frysta. Så att det blir inte så mycket arbete. Så ugnen den är redan varm. Nu går vi igenom ingredienserna. 500 gram frysta blåbär, alltså 250 gram per paket. Så här lite citronsaft, citronjuice när det är koncentrerat, spelar ingen roll. Men du kan använda vanlig citron också. Lite klassiskt potatismjöl, 2 matskedar ska vi ha. Har du inte potatismjöl så går det jättebra med majsstärkelse, majsena. Och även en halv deciliter strösocker. Så sätter vi igång. Nu ska vi göra blåbärspaj. Det här är ingen rymdforskning, det här är bakning. Vi börjar med blåbär, frysta. Tar vi lite citronjuice. Så att vi får någon typ av syra så att det inte bara blir sött. Och någon matsked. En halv deciliter strösocker. Och sedan tar vi lite potatismjöl. Ungefär typ 2 matskedar. Och det här är för att vi ska få blåbären att tjockna. De kommer ju släppa vätska. Då suger de åt sig potatismjölet. Och tar potatismjölet reder vätska så att den tjocknar till. En liten standardform i glas. Då ska vi göra smuldegen. Vi behöver en liten bunke. Här är 150 gram smör. Det går jättebra med margarin också. Det här är inte så noga när det kommer till smuldeg. Det går jättebra med smör eller margarin. Personligen tycker jag att det inte blir någon större skillnad. Det är upp till dig. Det här är smör. 0,75 deciliter strösocker. 1 deciliter vetemjöl. Och 1,5 deciliter havregryn. Ner med allting i bunken. Och bara arbeta ihop det till en smuldeg med fingrarna. Då tar vi havregryn, vetemjöl, spelar ingen roll vilken ordning vi tar, socker och rumsvarmt smör. Det är lättare att jobba med rumsvarmt, lite kladdigare. Så, bara arbeta. Sådär, här har vi en liten klumpdeg. Då tar vi pajen, så delar vi ut dem till små klumpar. Bara kluttar ut här över. Blåbärna. Klart! Nu ska jag in i ugnen ungefär 20 minuter tills den har fått fin färg. När den är klar, ta ut den och låt den få svalna och sätta sig ungefär 20-30 minuter. För den är dels för varm för att äta direkt. Dessutom så kommer då det här potatismjölet och göra så att blåbärna stelnar lite mer. Yes! Syns det snart! Om ni gillar det här klippet så ge tumme upp. Skriv någonting positivt i kommentarerna gärna. Kom med ris eller ros, absolut. Jag finns på Instagram, andreas_kok. Där det då kommer lite bilder och tester som jag gärna kör utanför kameran. Och glöm inte Japanese Knife Company. De har ju fortfarande 10% på hela sortimentet på webbshoppen. Använd bara min rabattkod. Andreas_kok med små bokstäver så har ni 10% på hela köpet där. Det gäller till den 1 april 2021. Tack så jättemycket så syns vi snart igen hoppas jag. Hej då!